Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Jag vill först och främst säga att mina naglar är lite kaos just nu. Som ni ser så har jag tappat en hel del av naglarna. Jag har inte så många kvar. Och så blir det ibland. Så jag tänker att vi skippar att lägga fokus på naglarna idag. Och mitt hår är, jag kan inte bestämma mig om jag tycker det blev väldigt bra. Eller om det blev lite sådär. Jag lockade håret, först plattade jag det. För jag hade duschat igår och sovit med liksom håret. Så ja, jag plattade det först lite grann. Och sen så satte jag upp det i en hög tofs. Och lockade sessioner i tofsen. För jag tyckte att det, alltså jag har gjort det förut och det har blivit ändå helt okej. Och jag tycker att det går mycket snabbare. Så därför gjorde jag det idag igen. Och satte upp det i en sån här halvtoff som jag alltid har. Så ni får kommentera där nere om det var fint eller inte. Jag vet inte riktigt. Jag kan inte riktigt bestämma mig. Tror ändå det lutar åt att det är ganska tjusigt. Men idag ska vi egentligen snacka lite mer smink igen. Och jag har, om ni inte såg mina födelsedagspresenter 2020, så kan jag lägga den här uppe nu och ner i beskrivningen. Där visar jag då, som man kan höra på titeln, alla mina födelsedagspresenter som jag fick år 2020, detta året då. Och bland annat fick jag 3 grejer från min fästmö från märket Revolution. Och jag tänkte, precis som jag sa i den videon, göra en video, ja, som är dagens video då. Där jag testar dessa grejerna. Först, jag slänger bara med det här, men det kommer inte vara fokus på denna produkten. Den är från I Heart Revolution, deras Peach Baking Powder. Och ja, jag kommer inte fokusera så mycket på den här, men jag tänkte jag slänger med den i denna videon. För det vi kommer fokusera mest på är Revolution X Tammy, deras Tropical Twilight-kollektion. Hon kom ut med en kollektion som innehöll den här ögonskuggspaletten, 2 stycken face palettes, och jag har den ljusare av dem för det var för mer mot liksom mörkare hudtoner. Jag tänkte jag kommer nog komma undan med de flesta av färgerna i den här paletten från den ljusare paletten. Och sen gjorde hon ett lipset med en läpppenna och 2 lipgloss. Så det kommer jag inte att prata om idag, för jag har den läppennan, den är alldeles för mörk. Och sen så kände jag bara, det är lipgloss, jag använder inte det så ofta. Så därför kommer vi fokusera på dessa 2. Ja, jag fick dem i present då, som sagt. Vilket gjorde mig superglad, tack älskling. Så det kommer alltså vara en first impression på dessa produkterna. Och där jag kommer försöka att säga vad jag tycker om produkterna och sådär. Jag kommer faktiskt återskapa en look som Tammy har gjort. Jag kan länka hennes video i beskrivningen på den looken som hon gjorde. Hon gjorde nämligen en typ Twilight Tutorial Week där hon visade, alltså en oj gud. Där hon visade olika looks i en vecka hon har gjort med sina paletter. Och då så tänkte jag återskapa den här som ni ser någonstans i rutan nu. Och där tänkte jag då försöka återskapa detta så bra som möjligt. Och jag kan länka, för hon gjorde en video på den här looken. Så jag kan länka den videon där nere, det var det jag menade. Men ja, jag tänker väl inte att jag ska köta så mycket mer om detta. Men om du inte följer mig på mina sociala medier så tycker jag verkligen att ni ska göra det. Det står i rutan nu och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp. Och är du ny här, stort välkommen hit. Du får jättegärna trycka på den stora prenumerera-knappen där nere om du gillar det du ser. Och även slå på den lilla klockan som gör att ni får notiser varje gång jag lägger upp någonting. Det hade varit superkul. Men ja, nu tänkte inte jag köta mer. Utan vill ni se mig testa de här olika produkterna från Revolution, som ni vet är ett av mina absolut favoritmärken, så är det väl bara att fortsätta kolla. Jag får en känsla av att denna videon kommer bli ganska lång, därför så tog jag på mig lite primer, foundation, concealer utan att filma det. Och så att det ska inte bli världens längsta video. Men vi går in med pudret först, för jag tänker att vi kör ögonen efter basen idag. Så har vi the star of the show sist. I denna videon. Och som jag sa var det då I Heart Revolution, som är deras typ systerbrand till själva Revolution så. Och det är deras Peach Baking Powder som ser ut så här på själva förpackningen. Supersöt förpackning. Jag har redan öppnat och kikat och sett om den luktar typ peach, men det gör den inte. Den kommer i en likadan förpackning även på själva burken liksom. Och man får extremt mycket puder. De har flera olika såna här
alltså typ coconut och banana och lite allt möjligt. På ett sätt, eftersom jag tänkte att det skulle lukta, så jag bara, jag vill inte ha banana. Men det passar ju mig bäst egentligen när jag är brun utan solad. Så jag gör precis som vanligt, att jag bara, ja, duttar ut här under ögonen ifall jag creasat sig lite och så. Så öppnar jag den här, så får man en stor puderpuff. Och sen så är det sån här som man ska dra av. Så satisfying att dra av sånt här tycker jag. Men den är ganska peachy i färgen, men jag hoppas och tror att den kommer bli okej för mig. Så jag tar ut en del i locket, blandar ut här igen och så kör jag precis som vanligt med svampen under ögonen och sen en stor borste till resten av ansiktet och även till näsan med svampen. Så jag kollar upp och jävlar vad mycket puder det kom. Ibland vissa puder, typ när man tar upp mycket, så kommer det inte så mycket. Jag ska inte baka, jag ska blanda in det här, men kör andra sidan också här och på ögonlocken. Och så börjar jag bara pressa in det här i huden, så det försvinner ganska fort. Ni ser att jag bakar liksom inte. Bakar är ju mer när man låter det vara kvar. Jag har hört gott om det här pudret, så jag har high hopes. Så man fick extremt mycket produkt för inte så mycket pengar. Jag tror jag har sett att den här kostar runt 5 pund på Revolutions hemsida. Och man får 22 gram, vilket är mycket puder tycker jag. Så kör samma på näsan här och bara pressar in det här och duttar runt ögonen och näsan. Det luktar lite grann nu när jag väl har, liksom har det vid näsan och runt i ansiktet så här. Men jag tycker inte det luktar mycket, så gillar man inte det så är det nog inga problem ändå. Och så kör vi en stor puderborste. Denna är från BH Cosmetics bara. Och så tar jag upp en del på borsten, slår av, pressar det här först i min T-zon där jag blir väldigt oljig runt munnen här. Och så bara i resten av ansiktet, på kinderna, ut på öronen och lite ner på halsen här. Men det är pudret på. Jag tycker nog att det ser bra ut, alltså. Det ser lite torrt ut runt ögonen och det har ljusat upp mig lite grann. Så jag är lite mer ljusare i ansiktet nu än innan pudret, upplever jag i alla fall. Jag vet inte om det syns så bra på kamera kanske, men jag upplever det så. Men det gör inte så mycket, då vet jag att jag kan köra på med en lite mörkare foundation eller så. Men annars så har det satt bra. Det känns inte så här tungt på något sätt. Det känns väldigt bra, ser bra ut. Inte patchy eller någonting. Så ja, det här får godkänt. Jag måste ju testa det lite mer för att se typ hur länge det håller under dagen för mig. Om jag blir väldigt oljig genom det här eller så. Så hittills tycker jag om det här pudret. Och nu till en av stjärnorna i den här videon. Vi har då Paradise Glow Tammy X Revolution. Deras Paradise Glow palett i deep. Så hon gjorde typ en medium deep och sen deep dark eller någonting. Eller om den här bara hette deep, för det står deep här. Jag är lite osäker, men så här ser själva boxen ut. Alltså så fin paketering och ni ser typ stjärnorna som glänser när man gör så här. Och där ser man färgerna upp också. Så superfin, och den ser typ likadan ut på insidan fast den inte har färgerna på framsidan så här. Så jättefin förpackning. Och sen står det då 1, 2, 3, 4 här bak. Och på insidan så ser den alltså ut så här. Nu har jag plasten på, jag får dra bort den först tror jag. Så man får en spegel, jättebra spegel verkligen. Ser ut att vara bra kvalitet på den spegeln. Och sen så har vi dessa färgerna då, som är en contourfärg här nere, en bronzer, en blush och en highlighter. Så jag tänker, ska vi swatcha dem? Ja, det är lika bra tror jag. Jag tror jag kommer komma undan med bronzen, blushen och highlighten, hoppas jag. Men contourfärgen tänker jag att jag inte rör så mycket. Den är förresten inprintade sån här palmen. Jag har ju tagit i den, men jag hoppas ni kan se det. Ja,
Skitsamma. Vi har contourfärgen. Oh, herregud vad pigmenterad. Ja, ni ser, den kan ju inte jag ha till contour. Den är ju väldigt mörk. Sen har vi bronsen. De säger ju att de här är extremt pigmenterade och att man inte ska behöva så mycket. Det kan jag nog tänka mig, för där har vi bronsen. Den är också ganska mörk, men mycket varmare än den som ni ser också. Men den är ju ännu mörkare. Sen har vi blushen, som är en väldigt skrikorange typ. Jättefin färg, väldigt pigmenterad även den. Och sen har vi highlightern. Jag tänker säga namnen sen när jag använder dem. Contourfärgen heter Contoured Cutie. Där har vi highlightern. Satan, vad mycket det kom upp. Oh. Det här ska ju vara mer av en settle glow, säger hon. Alltså inte så här riktig blinding highlighter. Vet inte hur bra ni ser, men där har vi den. Och så har vi blushen, bronsen och contourfärgen. Som jag sa så kommer jag nog inte komma undan med contourfärgen i den här paletten. Så jag kommer skippa den, för det kommer bara bli muddy och fult på mig. Och jag vill verkligen säga så här att jag förstår precis varför hon gjorde en palett, eller två paletter, face palettes, för mörkare hudtoner. För det är väldigt, man är väldigt privilegierad som sminkälskare när du är vit. För det finns så mycket smink som liksom riktar sig mot personer med ljusare hudton. Vilket jag tycker är skitskevt, och jag tycker verkligen att det ska vara lika för alla liksom. Så därför fokuserar hon på två stycken för mörkare hudtoner, och det förstår jag 100%. Och sen så vill jag säga att jag vet, jag är inte mörkhyad, jag är vit och, oj vad kliar på knät. Och jag är väldigt privilegierad som är det, och jag tror, jag bara hoppades på att jag skulle kunna använda den här. Så det vill jag säga. Jag har borstat av min borste och så kör vi 1, 2, 3 taps i den här tror jag. Ganska pudrig, men det gör mig inte så mycket. Den ska vara väldigt pigmenterad har jag hört. Så vi, ja, oj shit. Slår av den här ännu mer, den här borsten. Till och med gör lite så här. Ser om jag tog en ganska fluffig borste nu bara för att liksom inte få det så boom in your face på liksom ett ställe. Så jag kör bara lite cirklande rörelser så här försiktigt. Den är väldigt, väldigt, väldigt varm. Vilket jag gillar, men den är nästan lite för typ orange för mig. Och det gör mig absolut ingenting. Jag ville ju bara verkligen testa den här. Så är det så att den inte funkar för mig, så gör det ju ingenting. Det är ju bra att det finns smink för personer med mörkare hudtoner. Ja, man ser ju ganska väl att jag har mycket bronser på den här sidan. Det blev väldigt mycket. Jag hade tänkt ta en ännu mindre borste, men då hade den verkligen bara blivit ett streck tror jag. Men här har vi då bronsen. Och här har vi då ingen bronzer. Vad tycker ni om färgen? Jag kan inte riktigt, alltså jag kör i en gång nu. Så slår av massa. Kan inte riktigt bestämma mig. Jag gillar ju väldigt varma bronzers, men frågan är om det är lite för, alltså den är nog lite för mörk för mig tyvärr. Och jag är ju sån som älskar för mörka bronzers och mycket bronzer och gärna varma och så här. Men den är ju liksom inte riktad till min hudton heller, så att det gör mig inte ju ledsen direkt. Men fortsätter bara blanda ut det här. Känner jag lite under käken, ner på halsen. Oj, jag tog lite på nästippen. Jag brukar ju göra det, men det blev lite väl mörkt här. Men ja, vad tycker jag? Alltså jättefint på ett sätt, men lite orange på mig va. Den är jättefin den här färgen på Tammy själv och på många andra som jag sett gjort i, alltså videor på där. Men den var nog lite orange för mig. Men vi går vidare med blushen. Det kanske smälter ihop jättefint ihop. Det vet jag inte. Och sen när jag är färdig med sminket kanske jag älskar det. Men den heter i alla fall Bronze Goddess. Den färgen. Så vi går vidare på blush. Och då är det den här orangea. Jag är svinrädd så jag tar en gång. Okej, 2, 3 gånger. Slår av borsten och kör en sån här duo fiber brush. Och
helvete vad mycket. Så borsta nog av lite grann på, jag har en handduk under där. Och så kör vi lite över och in i bronsen här. Jag körde en sån här borste för att jag vet att den här är jättepigmenterad. Jag har sett det på andra liksom. Så därför vågar jag inte köra någon mer packad borste. Då skulle det bli alldeles för mycket, tror jag. Men den här färgen tror jag kan vara superfin på djupare hudtoner än mig. Mig blir den lite clown kanske. Nu tror jag tar min bronzerborste och typ bländar ihop det här. För alltså den var svinpigmenterad. Doppa 3 gånger med borsten. Slog av massa gånger och borsta av på en handduk. Som ändå är sträv liksom. Men på mig var inte den här så fin. Tyvärr. Jag gillar inte för mycket blush heller. Så därför kommer jag inte ta så mycket mer än detta. Men funkar absolut när jag tonar ner det lite tycker jag. Och den heter Tropical Queen. Den blushen. Så jättefin och säkert jättefin om du är lite mörkare än mig. Men vi kör vidare på highlighter. Och hoppas att jag kommer undan med den här. Och den här ska ju vara mer settle. Som man fint säger. Så jag borstar av min, som jag gjort med alla mina borstar, min highlighterborste, bara för att ge det här verkligen en fair review, eller man ska säga. Så jag tar den här färgen där som heter Paradise Glow, som själva paletten heter tror jag. Ta lite. Oj, man behövde nog inte så mycket av den heller. Och så kör vi den här på mina kindben. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Settle. Inte så säker på det. Kan ju vara att hon använde en annan borste som var ännu mer fluffig än denna. Den här är väldigt bra för att koncentrera produkten på ett ställe tycker jag. Och sen blandar jag ut den med en annan borste. Så då tar jag en Morphe-borste. Det här var en Linda Hallberg. Och så tar jag en Morphe-borste och typ bländar över det här för att typ blanda in kanterna. Men jag skulle inte säga att den här är speciellt liksom diskret. Men det är en väldigt varm, fin golden tone. Som jag kan tänka mig passar skitbra på även mörkare hudtoner. Kör lite som vanligt på snoken här på nästippen. Och jag älskar ju att ha mellan mina bryn här. Och lite på hakan. Amorbågen. Jag älskar the fact att den här paletten har en spegel. Det måste jag verkligen säga. Men highlighten är fantastisk. Och jag håller verkligen med om att den inte är så där texturizing. Som är att den typ tar fram texturer och så. Utan väldigt fin om ni frågar mig. Alltså nu känner jag mig hemma igen. När jag har ett fint glow på också. Jag tyckte allt det här alltså var fantastiskt fint. Och jag ger den här stor. Nu testar jag aldrig contourfärgen, men ni förstår varför. Alltså det hade ju bara sett knas ut på mig. Men den här paletten får jättegodkänt av mig. Superfin, kompakt, bra, lätt så här att ha med sig om man reser eller så. Och väldigt pigmenterade, så var försiktiga när ni använder den här. Men jag vet ju inte hur det är på en mörkare hudton. Men jag tror att den hade passat ännu bättre om du är lite mörkare än mig. Så den här tyckte jag var jättefin. Kommer absolut använda igen och bara vara väldigt försiktig med färgerna. Jag gick lite snabbt off camera, gjorde mina bryn. De blev väldigt blockiga ser jag idag. Mörka också. Men så blir det ibland. Nu är det dags för the star of the show. Som är då Revolutions X Tammy Tropical Twilight Palette. Som ser likadan ut som typ om en face paletten och så också. Med de här jättefina liksom stjärnorna här uppe. Och det glänser och det är lite highlights på palmerna. Och så är det även en klisterlapp här med alla färger som paletten har på insidan. Och öppnar jag då den här lilla bad boyen. Så har vi precis likadan förpackning på insidan. Förutom de här färgerna i hörnet här. Så jättefin. Och så på baksidan så är de numrerade här. Men de har namn i sig. Så här ser paletten ut inuti. Det kommer med 28 jättefina färger. Återigen ska jag ta av plasten här.
Oh, satisfying. Jag har inte gjort det innan. Jag som sagt tänkte jag säga, men jag har inte swatchat någon färg eller någonting sånt, utan jag har bara kikat på de här färgerna. Så här ser själva paletten ut inuti. Den har också en stor spegel, men så här ser alla färgerna ut. Ser om ni ser dem bra, jättefina färger. Så jag tänker att jag ska swatcha några. Det finns 3 glitter här i också, men jag tror inte vi kommer använda något av glittrarna idag. Men det är det här glittret här uppe som är en lite typ duochrome brun färg med lite typ grönt i och så. Sen har vi de här 2 glittrarna här nere. Så det är en typ silver och en väldigt skrikig rosa. Jättefina. Så jag tänker vi swatchar väl några av färgerna. Och jag tänker inte swatcha några matta tror jag, för att matta tycker jag inte blir så jättepigmenterade. Ska jag ta mina mediciner i denna video igen. Men i alla fall, jag tycker att de swatchar bättre, de färgglada. Det är, alltså nu önskar jag hade någon av er här som kunde säga typ swatcha den eller den. Men jag tror jag kommer inte använda den här guldiga. Oh, det är typ cream to powder som jag har hört att den ska vara. Så vi tog den guldiga. Så kan vi ta den här ljusblåa. Undrar om det är den vi ska använda idag. Jättefina känns de. Den här mörk. Blå kör vi också. Wow. Och så kör vi den här gröna här uppe kanske. Så här ser de ut bara på fingrarna. Ser ju fantastiska ut. Känns väldigt krämiga och är lite så här putty i konsistensen. Så jag drar mina fingrar här. Och så, nu har jag bara dratt dem en gång så ni vet det. Men här har vi några av de skimriga färgerna. Den guldiga ser man inte så jättebra, tycker jag inte. I viewfinder nu ser man den bättre. Jättefin, ljusblå, mörkblå och en lite grönaktig. Superfina verkar de vara. Så jag kommer ju, som jag sa i titeln, eller i titeln, som jag sa i början av introt av den här videon, att härma den här bilden som är här. Och jag kommer att följa hennes tutorial typ på hur hon gör. Hon brukar prima sina ögonlock med en primer. Hon brukar inte göra sminket i den här ordningen som jag gör, men jag tänker att jag får prima mina ögonlock ändå. Eftersom jag tycker att man får typ bäst resultat egentligen med typ alla paletter. Men det är inte alltid jag orkat göra det. Men eftersom vi ska göra som hon så tänker jag att jag primar. Det här är min MAC Paint Pot i färgen Soft Ochre. Om ni vill se hennes tutorial så sa jag det tidigare, så finns den länkat i beskrivningen. Men hon började med färgen Nightfall, som är den här mörkblåa färgen i paletten. Där kanske man ser lite bättre för det reflekteras ljus ganska mycket. Men den färgen, så jag tar den på en borste bara och så, oj, väldigt mycket kickback som ni ser i paletten. Så blev det ganska mycket, ja. Jag vet inte om ni såg det, men skitsamma, det stör mig inte så mycket. Kom upp väldigt mycket på borsten. Och så körde hon den i yttre vet. Så jag kör precis som henne, att jag stampar den här. Här ute i yttre vet. Frågan är om jag skulle ta en lite mindre borste. För jag har inte så mycket space på ögonlocken. Och jag har gjort väldigt mycket neutrala looks i ja, den senaste tiden typ. Så därför så tänkte jag att jag skulle spice it up lite och kör en väldigt färgglad sådan sminkning idag. Den är väldigt pigmenterad och så som hon sa, så desto mer du liksom packar på den här färgen, desto mer mörkare och djupare blir då färgen. Kommer wing it out lite grann, men inte för mycket med den här färgen i alla fall. Och jag har då inte satt den här basen, utan jag vill behålla den kladdig så att färgerna verkligen sticks till det här. Hon drog inte den här hela vägen in i globlinjen heller, utan lite grann så här. Nu ser jag ut som en raccoon. Nu gör inte så mycket. Sen tog hon då färgen True Love, som är en typ rosa lila aktig färg i paletten som är den här. Den är superfin. Och den tog hon bara då och typ smudga ut kanterna på det här. Så typ över kanterna här för att blända lite.
Så ända in till inre ögonvrån eller inre creaset eller vad man ska säga. De är superpigmenterade färgerna hittills. Då har vi ju bara använt dessa matta färger men kommer gå in med lite shimmer sen. Så ända in här och över liksom kanten med det blåa här. Här ute liksom. Och typ smudga upp det här lite utåt mot tinningen tänker jag. För att få liksom ett lite mer utdragen look. Nu försöker jag typ blända mer. Så jag gör lite cirklande rörelser fram och tillbaka här. Sen tar hon Dawn som är här uppe. Som är en typ av beige färg, matt skulle man kunna säga. Som är som en typ hudfärg-ish. Och så tar hon den ända upp till ögonbrynet. Bara för att hjälpa till att blända den här lila. Dock så upplever jag inte att jag behövde det så mycket. Men jag gör la som hon säger. Och sen går hon vidare till ögonlocken. Men jag upplever i alla fall att när jag jobbar på det här sättet. Att jag tar en mörkare färg sen bländar. Så vill jag gärna gå tillbaka in med den mörkaste som vi använde från början. Och så går man bara lite fram och tillbaka så. Det är möjligt att hon gjorde det men inte typ nämnde det i videon så mycket. Men bara för att typ se till att den här inte försvinner allt för mycket. Och där upplever jag med alla paletter när jag jobbar på det här sättet. Så det här är inga konstigheter att jag behöver göra det här. Och tillbaka med True Love som är den här lila rosa färgen. Och bara blända kanterna på den här blåa igen. Då borstar jag bort lite eventuell fallout men jag tycker inte det var så mycket. Och sen kör hon en wet wipe eftersom hon gör foundation, sen ögonskugga och sen liksom resten av ansiktet. Så då tar hon bara en wet wipe och typ cleanar upp så här. Men det kan ju inte jag göra riktigt. Jag skulle kanske haft tejp eller någonting. Men jag tycker det här blir ganska smoky och snyggt också. Och sen går hon in med en glitter primer faktiskt för att fästa de skimriga färgerna så bra som möjligt. Så jag tänker jag kommer göra likadant som henne. Så ska vi se vilken färg det hon använder. Då använder hon faktiskt den här som jag har som är NYX Glitter Primer. Så jag tar den och tar ut lite på min hand bara tror jag. Och så gjorde hon med en borste så jag tänker det gäller jag också då. Typ trycker den, jag får nog ha lite mer. Trycker den här där jag vill ha mitt skimmer sen och så sa hon att det här behöver inte vara så precise. För hon kör inget cut crease direkt. Och att det här inte ska behövas med den här paletten. Men att hon gjorde det även innan hon släppte sin palett. Så då tänker jag, då gör jag väl samma. Jag drar, eller typ trycker fast den här primern på en 2/3 kanske av ögonlocket. Sen går hon in med en skimmerig färg då som är färgen 90. Som är den färgen i paletten som vi swatchade förut. Som är den blåa, jättefina färgen. Så den tar jag bara på en platt syntetisk pensel. Oj vad den var så här pattig. Jag vet inte hur väl ni ser det men liksom när jag gör så här så blir det märken i skuggan. Men hon brukar typ göra så här att hon swirlar runt den lite så. Och så dra på den sa hon någon gång i någon video. Så då gör jag väl det. Oh yes mamma. Jag vet ju inte om det har med primern att göra. Men det här var så jäkla fint alltså. Alltså glitter primern att göra att det fastnade så bra. Men ni ser ju hur fint det blir. Och så sa hon någon gång att typ dra borsten så här mot. Inte tryck fast. Som man kanske hellre gör med en typ ett glitter eller så. Utan dra på den här. Det brukar jag oftast göra med mina skimmer ändå. Men det här blir ju så fint. Sen går hon in med sin inner corner shade. Jag tänker vi gör det snart. Men jag går tillbaka in till Nightfall. Som är den här mörkblåa. Bara för att se till så att den verkligen bländas in i den här. Ja. Vad heter det? Den här blåa färgen, skimriga färgen som vi precis la på. Kör jag bara lite försiktigt över kanterna på den. Och nu in med det som är i hennes inner corners. Och det är färgen Moonlit i paletten som är den här färgen
här nere som är en, ska vara en liten pinky, alltså den ser ju nästan vit ut i kameran ser det ut som, men den ska vara lite så här ljusrosa-aktig. Så jag tänker vi kör den också, och den var också lite så här patty, väldigt spännande konsistens, men vi tar väl den och så kör vi den i mina inner corners. Ja, det passade bra till det här. Ser ni den här ljusrosa effekten? Här har jag ingenting. Där har jag ljusrosa, men den är väldigt, väldigt ljus. Men jag älskar ju när det verkligen poppar här inne. Och vi kör på med underögonen direkt, tänker jag. Och då gick hon in med True Love, som är den här, ja, rosa, lila färgen typ. Och körde under hela hennes underfransrad. Liksom connectar den med ytterkanten här. Jag hoppas ni är glada nu att jag kör lite mer färgglatt för er skull. Det är lite utanför min comfort zone, men jag tycker det blir jävligt fint alltså. Sen kör hon den mörkblåa färgen som jag hade i början i yttervet här. Åh herregud vad grungy. Men ta den på en lite mindre borste och kör den främst i yttervet. Eller yttervet i ytterkanten av min lower lash line. Och det fastnar väldigt fint även utan min primer under här. Vilket är ett gott tecken. Jag tar den första borsten med det lila rosa på. Bara bländar ut några hårda linjer om det finns några här. Och för att få det här blåa och poppa ännu mer tror jag. För hon lät det vara så här med fransar och sånt på sen. Så tar vi även en moonlit som var lite rosa vit typ. På en liten borste. Ser hur det blir om jag kör den i mitten här. Det blev ett jävla streck. Blev det. Kanske inte blev så bra. Jag ser om jag buffar ut det här lite. Den är lite... Det blandades inte ihop så bra. Jag ville bara liksom få det ljusblåa poppa ännu lite mer. Men jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Nej, tror inte det var någonting bra faktiskt. Så jag går tillbaka över med den här mörk eller ljusblåa skimriga färgen igen. Men det var allt för ögonen. Så jag gör så att jag går off camera, slänger på mascara, fransar. Jag kommer använda Depends Marcel fransar. Ni kommer se dem på sen för de ligger här. Och sådär. Och lite mascara under här med och så läppar och setting spray. Så kommer jag tillbaka med the finished result efter det. Så där nu var fransar, mascara, läppstift, setting spray, allt är på. Gjort finish touches och så. Men så här har vi då huden. Vad tycks? Jag tog lite extra för när jag kör på setting spray så tar jag alltid lite extra bronzer och sånt om jag känner att jag behöver det. Lite extra highlighter över och lite så. Så jag tyckte det blev väldigt fint i slutändan med huden. Sen har vi ögonen. De är extrema, jag vet det. Jag tyckte inte det såg lika liksom extremt ut på henne. Men det kan ju varit något jag har gjort fel. Det vet man ju inte. Jag är verkligen inte lika bra som Tammy på smink överhuvudtaget. Så det här var ju bara lite inspo. Och lite typ vad man kan göra med den här paletten. Det finns ju så mycket val. Och jag dras ju jättemycket till de två översta raderna med att göra mer neutrala looks. Och kanske med det här glittret eller så. Så... ja, den här paletten får verkligen godkänt. Den var jättefin, bra, annorlunda med de skimriga färgerna som var lite så här, men typ krämiga på ett annat sätt. Men älskar paletten, jättefina matta färger, jättebra skimriga färger också, fina färger och allt sånt. Så jag är supernöjd med paletten och får också verkligen stora tummar upp av mig. Men vill ni se ögonen lite mer på, oh jävlar, på nära håll, så har vi de här. Så ska vi se om jag kan blunda och visa lite. Och så. Väldigt extrema, men ni vill ju att jag gör. Det var en av er som kommenterade typ, kan inte du göra någonting som är lite blått eller så? För jag tycker det är svårt att få till. Så nu inkluderar jag lite blått i det här. Det hoppas jag verkligen att ni uppskattar. Men så, det var faktiskt allt för dagens video. Jag hoppas ni uppskattade den här videon. Och att ni tyckte den var underhållande, inspirerande eller någonting sånt. Men om ni tyckte om dagens video, glöm inte att ge den en stor tumme upp så jag vet det. Och glöm inte heller bort att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon så skulle jag bli superglad. Så just det var det bäst tills nästa gång. Puss och kram.